20 mil norr om Chicago in i staten Wisconsin ligger Elkhart Lake och Road America. Dit ska vi och där ska vi följa Kenny Brecks vidare öden i kartserien. Janne Tromark heter jag, känner varmt välkomna. Ja, vi är alltså framme vid den 12:e deltävlingen i årets kartserie. Och den stora frågan är ju, vem ska kunna stoppa Cristiano D'Amatta? Kan det möjligen vara mannen från Glava, Kenny Breck? Ja, vi får väl se. Vi ska i alla fall göra en tillbakablick på den här tävlingen som gick för en vecka sedan. Det är just Cristiano D'Amatta som ni ser. Just här får han hjälp upp igen på banan. Och lite... Ja, en avåkning av D'Amatta. Nothing that I was trying to do anything crazy. I just was caught by surprise. I'm just gonna keep on driving the same way. Still 8 races to go. Still too early to change anything. I mean, everything we've been doing is being right, being fast every weekend, and no reason why to change anything. Ja, det här är alltså mannen att sätta siktet på. Kan möjligtvis Kennys stallkompis Bruno Chanchera göra någonting åt den här brasilianaren? Det blir ju i så fall ytterligare en brasilianare som tar upp kampen riktigt. Låt oss lyssna lite på Bruno Chanchera. Yeah, really disappointment because 3 races in a row that I couldn't finish, and all these 3 races in the end of the race I didn't finish, and I lost like 35-40 really important points in the championship just in the end of the race. And then get the car to the finish was really important. It wasn't the best result, but I think I can back up to win here in Road America and get close of Cristiano. Ja, det tror han tydligen. Vi får se hur det går med det. He's like that guy. He gives always a lot of problems. But I bought a first class ticket to him to Brazil, and he's flying tonight, and I think he's not gonna give me so much problem this weekend. Ja, det var D'Amatta som dök upp där i bakgrunden. Här ser vi Tony Kanaan som gör slut på en maskin riktigt rejält. Här är Adrian Fernandez som ställer till det lite grann för sig. Fernandez ju som har varit skadad tidigare. Så får vi lite bilder på Bruno Chanchera i aktion. Och vi ska fortsätta och låta Bruno berätta lite grann. You know, last lap I was just pushing my max, make sure that Cristiano didn't get in front of me again. I knew that I was last lap. I was like 3/10 faster, and Nakano was a little bit in front of me, made a mistake in Canada corner. And I was doing the corner really fast, he just pulled off in front of me, and I had to spin to avoid the crash. What about this course appeals to your skills? Because you obviously can maximize the speed out of this course, and you seem to always get the most out of the car. Yeah, I think this is a proper driver's track. Fast corners, low corners, everything long, and I just love it. I learned how to race in tracks like this, and that suits my style, and I enjoy so much drive here that I drive really fast. Congratulations, bro. Thank you. Ja, då är vi ute på formationsvarvet och har fått lite tänkvärda ord utav de här båda brasilianerna. Motorola 220 heter den här tävlingen och den går alltså på en bana som heter Road America. En fantastisk bana, kanske en av de allra bästa man har i USA, i varje fall om jag får tycka det. Och vi får också lite information om hur det ser ut här. Temperaturen är ungefär 22 grader, ganska svag vind, 41% luftfuktighet. Och förhållandena ser väl ganska goda ut. Ställningen då i det här mästerskapet, ja, den ser ut som följer. D'Amatta
är i ledning. Det har ju säkert alla förstått vid det här laget. Han har 123 poäng. Har Carpentier bakom sig med 95. Shankera, som vi har sett mycket av, 87. Frank Hitti 84. Och ni ser sen hur det ser ut. Andretti är ju hyggligt med där på en delad sjätte plats med 74 poäng. Det gör han med sin gamla stallkompis Christian Fittipaldi. Paul Tracy är på en åttonde plats, det vill säga han delar poäng med Kenny Breck som också har 68. Och det är alltså i allra högsta grad dags för Kenny nu att börja plocka poäng om han har tänkt sig att han ska ha någonting med det här mästerskapets utgång att göra. Det återstår ju i och för sig ett antal tävlingar. Det är ju 20 som ingår i serien, vi är alltså framme vid den 12:e. Men då ska ni komma ihåg också att en tävling är borta, nämligen den på Lausitzring i Tyskland. Euro Speedway som den heter, som ju har gått i konkurs. Det betyder att vi har alltså 19 tävlingar. Och det är ju några stycken kvar då, även om vi har passerat halvtid så att säga. Ja, Shankera har ju varit snabba som ni säkert förstod av tidigare inslag. Damatta har han lyckats sätta på plats här. Sen kommer Tagliani och Paul Tracy. Inte helt oväntat i och för sig. Tagliani är ju snabb, det vet vi. Scott Dixon från Nya Zeeland är ju också en snabb här, liksom Dario Franchitti. Och det är de sex första, och först på sjunde plats ser ni Kenny Breck står sida vid sida med Adrian Fernandez. Fernandez som nu är tillbaka efter, som ni vet, att ha varit skadad. Oriol Servia finns med där. Shinji Nakano lika så. Och ni ser också tiderna, det är ganska jämnt mellan de här. Christian Fittipaldi och Patrick Carpentier. Båda de här två tycker jag lite märkligt långt ner kanske. Tora Takagi och Michael Andretti. Michael Andretti har ju haft en vana tycker jag att kanske inte kvala så där våldsamt bra ett tag, men är på något märkligt sätt alltid med. Jimmy Wasser, Michel Jourdain Jr. i det åttonde ledet. Och så Mario Dominguez och Tony Kanaan längst bak. Tony Kanaan som ju blåste en motor och egentligen har inte kunnat sätta någon tid överhuvudtaget, kommer att få starta sist. Tony Kanaan som kör för Monan Racing och är brasilianare, även han, och en stor talang som inte riktigt ännu har blommat ut. Vi får se. Det blir säkert hans tid också. Så en ordentlig skiss av den här banan. Som ju Dario Franchitti har banrekord på, 1:39.866. Bruno Shankera vann här i fjol och då hade Kenny Breck polen. Så att det ser väl kanske ganska så bra ut rent av. Låt oss hoppas det, att vi kan få en vettig utgång på det här. Här får ni ytterligare lite information. 60 varv, toppfart som högst 309, som minst 105 kilometer. Man växlar 32 gånger per varv. Och 14 varv där har ni, där man måste in och göra depåbesök. Och vi är på väg mot grön flagg, den här klassiska uppförsbacken. Och där har vi grön flaggen och Bruno Shankera har tagit heten. Men det ser ut som, ja visst är det Paul Tracy som tar sig förbi där matta där. Paul Tracy är alltså upp på en andra plats. Och det börjar ju bra här för både Paul Tracy och Bruno Shankera. Mycket bra start.
och en bit ner där i fältet finns också Kenny Bräck, och här sätter Paul Tracy direkt in en attack på Bruno Janquera. Ja. Tracy klarar ut det där, tar sig förbi och tar hand om ledningen. Gör det i den femte kurvan. Där såg ni Jimmy Wasser också. En bit längre ner i fältet, men vi vet att vi har Kenny ungefär någonstans där på sjätte, sjunde. Startnummer 12 har Kenny på sin bil. Där har ni Janquera, kör en exakt likadan bil som Bruno Janquera i Chip Ganassi-teamet. Och här är det färdigkört för Andretti, höll jag på att säga. I varje fall står han tillfälligt ute i sandfållan. Vi ska se om man kan få igång honom. Det är ju så att ibland kan det löna sig, även om man tappar tid, att komma tillbaka för att kunna plocka med sig någon eller några viktiga poäng ifrån en tävling. Det är ju ganska få bilar till start, som ni vet, 18 stycken, och de 12 första får poäng, och mycket kan ju hända. Ja, han sa på radion att somebody nailed me. Han har alltså blivit påkörd, om vi ska tolka det på rätt sätt. Och han sitter där och tittar och undrar varför är det ingen som kommer och hjälper mig. Och nu är folk framme. Kommer en hjullastare av något slag. Här får vi lite slow motion på vad som hände. Jag kunde inte se vem det var i så fall som körde på honom. Men där tappar han bilen. Ja, det var nog faktiskt Tony Kanaan som var på honom där. Så han hade säkert helt rätt. Och med en kran ska man nu alltså först få ut Michael Andrettis bil på asfalten igen. Och sen följer på det, misstänker jag, starkt ett depåbesök där man försöker få på lite fräscha däck och se över bilen så att han kan fortsätta. Vi gör ett kort uppehåll. Vi är strax tillbaks. Säkerhetsbilen väck av till höger in i depån, och det betyder att vi nu är på väg ner mot grön flagg igen. Och det är Paul Tracy som leder det här fältet ner mot den första svängen. Och jag tror att vi har Michael Andretti i depån för översyn av sin bil. Vi ska se om vi kan få det bekräftat. Damatta såg vi där också. Ja, Franchitti också på marsch framåt. Jagar Scott Dixon för sjätte platsen. Ja, fortsätter att försöka rycka till sig sjätte platsen Franchitti. Nakano är också där. Uppvaktar Franchitti bakifrån faktiskt. Har då Paul Tracy framför sig. De ju vann Formel 3000-mästerskapet här för ett par år sedan. Är enligt mitt sätt att se det en verkligt stor talang. Och är fortfarande ung. Det ska bli kul att se när han kan smälla till och vinna ett stort mästerskap. Om man även kan ta sig till Formel 1 så småningom. Fittipaldi var väl det där som svängde av in i depån. Ja, han kommer in tidigt men kan ju ha någon typ av problem kanske. Ja, 14 varv är ju det som man kallar för pit window. Alltså då är obligatoriskt, då måste man gå in i depån. Här är det möjligt att man funderar på någon annan form av strategi för Fittipaldis del. Kunde ju inte se att han hade någon typ av problem direkt. Här är han på väg ut igen. Och så kommer Tora Takagi.
in i depån. Ryker lite bak där, men det är säkert inget allvarligt. Inte om man ska döma av hur man jobbar med bilen. Ja, snyggt och bra depåstopp. Och Tora Takagi också, han på väg ut. Paul Tracy i ledning, fortfarande jagad av Bruno Cianchera. Där har ni Damatta nu på en tredje plats. Vi ska ha Kenny någonstans bakom där också. Han ligger inte bakom Damatta just nu i varje fall. Där har vi nog Carpentier, tycker jag det ser ut som. Vi är på sjunde varvet nu. Det är alltså Tracy, det är Cianchera, det är Damatta, Tagliani. Kenny på en femte plats. Följd av Scott Dixon, Franchitti, Nakano, Fernandez och Oriol Servia. Då hoppar vi in hos Damatta en stund. Följer med honom på tredje plats. Mästerskapsledande Damatta, som det ju framförallt nu pratas väldigt mycket om att han ska till Formel 1 nästa säsong. Låt oss se vad det blir av det. Vore naturligtvis intressant. Carpentier kommer in i depån. Kommer också in lite tidigt som ni ser på det åttonde varvet. Och varför är svårt att säga, men troligtvis har man lite funderingar på någon slags taktik. Det här kan ju innebära att han ligger ute när alla de andra är tvungna att gå in på 14:e varvet. Vi har i alla fall Bräck där på en femte plats. Här är Damatta verkligen uppe och visar sig ordentligt för Bruno Cianchera. Men han får se upp. För han är bevakad ordentligt bakifrån. Och Kenny ligger där också på en femte plats. Ganska bra läge, har ganska hygglig koll på vad som händer framför honom här. Ja, det är så här när det gäller Damatta att Toyota vill ha honom i sitt stall som ersättare för Alan McNish. Och det är då frågan om hans framtid inte ligger i cigarrökande stallchefen Carl Haas händer. Franchitti, som vi var med ombord där ett tag. Och det sägs då att Carl Haas vill ha 10 miljoner dollar för att släppa ifrån sig Damatta. Det behöver kanske inte vara något problem för Toyota. De borde väl rimligtvis ha en hygglig sjö att ösa pengar ur. Men det är ju mycket frågan om hur gärna de vill ha honom. Ja, vi får se hur det blir med det. Franchitti hela tiden i bild på sjunde plats. Stallkompis med ledande Paul Tracy. Och den här skotten med det italiensklingande namnet är en mycket karismatisk kille. Som ju ännu heller inte har vunnit den här mästerskapstiteln. Personligen trodde jag att han skulle bli en av de starkare här mästerskapet i år, men det har inte riktigt gått Franchittis väg. De inte går in här. Jajamän. Alla andra följer efter och det ska bli spännande att se vem som gör. Damatta tar det försiktigt. Det där går inte. Nu gäller det att göra så bra stopp som möjligt. Där har vi då Paul Tracy först. Ja. Och Kanaan var på väg in. Och där var väldigt nära.
såg också Kenny där, som nu är ute jämsides med sin stallkompis Bruno Chankera. Var uppe på utsidan och Kenny är nu väldigt angelägen om att avancera i det här fältet. Nu har de Damatta bakom sig också. Ja, snyggt jobbat Kenny. Upp två positioner här. Tog sig alltså ut före både Damatta och Tagliani. Och vi har då Mario Dominguez på en andra plats. Och det betyder att han har inte varit i depå än, men han blir tvungen att gå in på nästa varv. Där har ni honom. Och när han funderar på att gå i depå så gör vi det också. Vi är strax tillbaks. Road America, när vi kommer tillbaka på det 24:e varvet, så är ställningen den att Paul Tracy håller ledningen följd av Bruno Chankera med mästerskapsledaren Damatta bakom sig. Tagliani precis framför Kenny Breck som är på en femte plats. Kenny har Scott Dixon, nyzeeländaren, teamkompisen, precis bakom sig. Och sen kommer Frankitti Fernandez, Servia och Tony Canaan. Det är de 10 första just nu. Och Breck in i depå. Och här försöker man, tror jag, en annan strategi för Kennys del. Hoppas att man gör rätt nu. Kenny tillbaks ut ur depån här. Ja, det här är inte så säkert att det där var rätt teknik. Men vi lär väl få svaret på det så småningom. Jimmy Wasser är på väg ut. Kommer ut bakom Dominguez väl. Oh, Mario Dominguez som han har framför sig. Och nu har han Tora Takagi bakom sig. Som är ju på varma däck ordentligt. Det är inte Jimmy efter precis att komma ut i depån. Och det här blir väl en lätt match just nu för Tora Takagi. Tar sig förbi hur enkelt som helst. Snyggt kört utav japanen Tora Takagi. Här kommer Paul Tracy. Ledaren i racet. Då ska vi se vad han kan få till för ett depåstopp. Ser väldigt bra ut så här långt. Där är han på väg ut igen. Kommer ut nu på 8:e plats efter det här depåbesöket. Och det här betyder att just nu är det Bruno Chankera som har tagit hand om ledningen. Bruno som vann här i fjol. Ska han kunna upprepa det igen, tro? Ja, det är lite upp och ner hela tiden för Paul Tracy. Vi ska se om han kan rikta till det här. Där är Bruno Chankera. Den unge brasilianaren. Han gillar den här banan och det här är en kille som är snabb. Inget snack om det. Blixtrande snabb den här killen, orädd och vågar hålla i. Vi ser de här svängarna, det är absolut flat out. Damatta då, då följer vi med honom. Är på en andra plats här. Och det här är, tycker jag, ett lite läskigt ställe. Tappa bilen och smälla in där. Vi minns ju Memo Gidley kraschade ut där. Det var rätt så otäcka bilder som jag hoppas jag slipper se. Och som ni kommer ihåg från början av det här programmet, så när det går som värst här så går det alltså 309 km i timmen. Och som långsammast lite drygt 100. Så att det här är en snabb bana.
En sån där cementbro så nära banan skulle vi aldrig tillåta. I Europa i varje fall, det kan jag garantera. Det här är väl Tony Kanan, jag visste det. I depån. Också ett mycket bra depåbesök. Och här är det riktigt drama. Scott Dixon. Och här verkar inte som han riktigt har klart för sig att han har majbrasa bak. Försöker att komma ut här igen, men nu måste han snart känna att det blir riktigt varmt i baken. Ja, han ropar i sin kom. Här, nu har han upptäckt att det brinner och det kommer folk springande. Så jag ser om vi kan få någon repris på vad som egentligen hände. Ja, han sitter kvar där helt lugnt. Motorn går tydligen, ja det är märkligt. Men här är det ju i alla fall definitivt färdigkört för Scott Dixon. Den där bilen går inte att fortsätta med. Här får vi se vad som är. Han bromsar ut här. Kommer väldigt... Det är en avkörningszon. Och det brinner ju alldeles förfärligt. Men som sagt, det verkar... Han tar det lugnt. Fernandez i depån och det här illavarslande när man börjar plocka bort sidoplåtar och sidepots och grejer. Och nu börjar bilarna att försvinna. Alltså kan strategin för Michael Andretti vara rätt att han gick tillbaka och ut igen. Det gäller att hålla igång. Mario Serviare där som var inne och försvann ut igen. Men här sitter stackars Adrian Fernandez, mexikanaren, och funderar på hur den här helgen ska sluta. Ja. Det är Fernandez som tappar kontrollen över bilen där. Och nu är frågan om det förorsakades av någon form av problem för honom. Shankera och Damatta tillbaks i depån. Ettan och tvåan. Shankera först in då här hos Chip Ganassi. Nu gäller det att vara snabb och få ut honom före Damatta. Tagliani också inne. Ja, det är snyggt. Det är Bruno Shankera som kommer ut före Damatta. Tagliani bakom. Och det här betyder att här kommer Paul Tracy och Kenny. Fyra och femma då. Den här har ju Paul Tracy ett övertag genom att han har varma däck. Vilket alltså inte Tagliani har, som precis kommer ut från depån. Och där sätter då Paul Tracy in en attack och tar sig enkelt förbi. Bräck också. Ska han klippa Tagliani och ta fjärde platsen. Går upp på vänstersidan. Ja, där försvann de. Det var vår producent som tappade bort dem i Villevallan. Kenny fortfarande väl kvar bakom. Ja, där har ni Kenny med start nummer 12. Bakom Tagliani. Och vi har en match här om fjärde platsen. Vad ska han hitta på för att kunna lura Tagliani här? Och här börjar det gå ganska fort. Han på utsidan räcker inte riktigt till. Tagliani håller emot. Ja, det är en aggressiv Kenny här. Här är han riktigt på attack. Vill massor med saker.
vill ta igen vad han tycker han har förlorat. Och det har han ju gjort naturligtvis. Och hindret just nu är alltså Tagliani. Och här ser vi Serbia som ger Frankitti en match. Frankitti som är lite blek tycker jag. Serbia, och på utsidan ska det där kunna fungera. Vilken kall manöver. Mycket snyggt gjort utav Serbia. Snyggt också av Frankitti att lämna plats där. Ja, går över 300 km i timmen här. Följer vi med Frankitti en stund. Är nu på en åttonde plats. Paul Tracy kommer in i depå. Där är han på väg ut igen. Och vi har nu vid 37 körda varv. Bruno Chancera i ledning följd av Damatta Tagliani. Paul Tracy, Frankitti, Kanan och Kenny är på en sjunde plats. Har Vasser, Fittipaldi och Carpentier bakom sig. 14 bilar kvar. Tony Kanan i depå. Kanan alltså hyggligt med den här tävlingen. En härlig färgstark kille Tony Kanan. Här kommer då Bruno Chancera på det 39:e varvet in i depån. Måste vara inte sista väl, men näst sista depåstoppet för Chancera. Är han på väg ut igen, var 14:e varv. Frankitti som passerade. Ser ställningen hur den ser ut där. Frankitti nu 4, Kanan 5, Tracy 6, Kenny 7. Och det är dags för oss att göra ett litet depåstopp. Stanna kvar vi alldeles strax tillbaks. Vi har påbörjat 5:e varvet och det ni ser är Kenny Breck som jagar Paul Tracy. Kenny som verkligen nu har bestämt sig för att nu måste det ske. Ni ser han är hela tiden här och visar sig för Paul Tracy. Åker ett väldigt fint spår där Kenny och ser man på väg ut på den här rätt snabba avdelningen. In bland träden. Och här gör han en attack på Paul Tracy. Uppe på insidan och där ser det ut så här. Kenny och Paul Tracy ut i sandfållan. Och vem ska man lasta för det där? Ja, lyssna får ni höra på Paul Tracy. Vad tänker han på, säger Paul Tracy och lägger därmed skulden på Kenny Breck. Vi får en repris på det här. We got a roll on a TV
Döm själva. Kenny är ju faktiskt förbi här. Men Paul Tracy lämnar ingen som helst plats för Kenny. Och båda två försvinner och bryter här. Och det var väl inte alls vad vi hade tänkt oss ur den här synvinkeln. Ser ni mer exakt vad som hände? Jag vill nog kalla det här för en racing-incident. Men Kenny är storstilad tycker jag. Han tar på sig det här och säger ja, det är sånt som händer. Vad ska man göra? Titta här när Kenny kommer ut ur bilen. Paul Tracy slår ut med armarna. Kenny tar tag i armen på honom. Okej, det är mitt fel. Sorry. Så här är det. Ja, jag tycker det här är oerhört snyggt gjort av Kenny Bräck. Det visar vilken stor kille han är. Enligt mitt sätt att se det i varje fall. Det är en typisk race-incident där Kenny har lite för bråttom. Damatta då, mästerskapsledaren. Han är då på väg in i depån. Och i det här läget nu vet han ju om att han är av med två svåra konkurrenter. Frågan är, ska han klara av Bruno Jankera också? Där är han på väg ut och här kommer väl Bruno. Ja, jag tyckte det såg ut som det. Där är ju Franchitti i depån. Väg ut. Och då är vi framme på det 50:e varvet, har alltså 10 kvar. Och Tony Kanaan i den så kallade Canada Corner. Vem var det som blåste av där? Shinji Nakano som blåser av. Se om vi kan få en riktig repris på det här. Kör alltså för fort i den här så kallade Canada Corner som är en mycket besvärlig sväng. Och det börjar bli dags för det allra sista depåstoppet. Så ser när de går in. Damatta först. Vi har Tagliani och Jankera där. Då gäller det. Vem kommer ut först utav de här? Vi vet ju att Newman Haas-teamet som Damatta kör för har fungerat utmärkt den här säsongen. Har varit inte gjort många misstag. I varje fall inte som jag kan påminna mig. Och det ser inte ut som man har tänkt så göra det här heller. Ja, ett jättebra stopp. Och Damatta är först ut men drar med sig Tagliani där. Bruno Jankera missar. Går ut som tredje bil. Där har ni Bruno Jankera ut i depån. Har Tony Kanaan bakom sig. Och så kommer Jimmy Vasser. Christian Fittipaldi i den här ilsket gröna bilen. Och vi är bakom säkerhetsbilen, för man ska ju då ha bort Nakanos bil innan det är dags att sätta fart igen. Ja, det har varit väldigt snävt och trångt. Och titta på det här några gånger, har inte riktigt förstått exakt vad det är som händer, men vi är ändå tillbaks ut på banan med Damatta. Och det är dags att smälla gasen i botten. Jankera trea där, Kanaan, Vasser, Fittipaldi, Carpentier. 8 varv och då ska vi hoppas vi får 8 snabba, trevliga varv. Och ni ser att Jankera går på attack direkt här på Tagliani.
fortsatt press från Bruno Chanquera. Hittar inte riktigt någonstans att ta sig förbi och så bär upp för den här backen. Och sen vänster sväng. Och han är bra med här. Kenny Bräck och Paul Tracy är alltså borta. Och det här betyder ju att nu kommer ju praktiskt taget snart alla att kunna få med sig någon poäng härifrån. Det var inte så många bilar kvar. Tagliani där på andra plats uppvaktad av Bruno Chanquera. Och där ser ni Biggest Movers. Tony Canan har tagit sig upp 14 placeringar. Vasser 10, Dominguez 9, Jourdain 7 och Fittipaldi 5. Ja, bra gjort. Vi har då tre varv kvar bara. Utav den här lite dramatiska tävlingen som alltså Kenny har brutit. Och någon nu har kommit in i programmet precis nu. Och Damatta alltså återigen på väg mot en seger. Och jag börjar tro att Damatta är den som kommer att ta hem det här mästerskapet. Det är nästan otroligt vilket flyt den här killen har. Han får allting att falla på plats. Jag vet att många inte gillar att man pratar om tur, men man måste nog ändå utöver sin skicklighet ha lite grann turen på sin sida. Det är svårt att ta sig ur en ond cirkel också. Om det börjar att jäklas i den här sporten så har det en eminent förmåga att kunna fortsätta. Fråga mig inte varför. Men jag har sett det under så många år. Alldeles oavsett. Oavsett vilket mästerskap man kör. Kommer man in i den där dåliga spiralen är det mycket svårt att ta sig ur. Två varv kvar. Och det här ser ut att bli en ny Damatta-helg. Vi har ju då naturligtvis Tagliani på en andra plats. Där finns Chanquera på tredje. Tony Canan 4, Vasser, Fittipaldi, Carpentier, Dominguez, Jourdain, Andretti är på en tionde plats. Och kommer också han att plocka med sig några viktiga poäng härifrån. Ja, här är en repris på incidenten med Kenny Bräck och Paul Tracy. Döm själva. Det är inte särskilt viktigt i och för sig att fälla några domar. Utslag här för båda går ju poänglösa härifrån. Och det var ju säkert någonting som Kenny inte alls hade tänkt sig. Ja, den här trion är synnerligen stark. Och nu på väg mot en vacker svart och vit rutig flagga. Ska se om vi inte först kan få en vit flagg. Jag misstänker att den kommer att synas nu när vi kommer upp över krönet. Ja då, där har ni den vita flaggan som alltså i USA betyder att man är ute nu på sista varvet. Ja, Chanquera. Ska du göra något så måste du göra det nu. Man har tappat lite där, tycker jag, inte riktigt samma närkontakt som man hade för något varv sen. Tagliani gör vad han kan för att stoppa Bruno Chanquera här. Ingen snack om saken. Han vet att den här brasilianaren är tuff. Provar han ett nytt spår? Kan han få mer fart ut där? Nej. Får inte det. Nej, jag tror inte Tagliani har för avsikt att släppa ifrån sig den här värdefulla andra platsen. Här åker vi med Bruno. Få lite bättre blick och se
Karusell kallas den här svängen för. Vi hör. Där slängde han in sexan och här går det fort. Vi hör på motorljudet. Det är inte ett släpp. Utan det är stumt i golvet. Och så är det Canada Corner. Tog de sig förbi och sen genom den här bron som jag tycker är lite läskig. Och här är Damatta på väg mot en ny seger. Ja då, där såg ni mannen med flaggan och det är Damatta som tar hem det här. Och det betyder att Damatta vinner alltså för Tagliani med Bruno Ciancara på en tredje plats. Tony Canansen, Jimmy Wasser, Christian Fittipaldi, Patrick Carpentier, Mario Dominguez, Michel Jourdain Jr. och på tionde plats Michael Andretti. Och låt oss lyssna på en glad Damatta. There was a lot of pressure towards the end of Cristiano. Alex Tagliani wasn't far behind, was he? No, he wasn't far behind, and even on the very last lap, I still had to push. The only time I was able to breathe a little bit was after Canada corner. And I thought, okay, now there's no more place for him to overtake me. Then I just brought it home. But it was, rather than those last three turns, I was driving 100% all the time. Så här ser då poängställningen ut nu. 143 är ledning för Damatta. Och det här ser ju inte så roligt ut för Kenny som ramlar ner på en tionde plats med sina 68 poäng. Ja, vi håller tummarna för fortsättningen. Vi är tillbaks här på kanalen som heter Eurosport. Janne Tromark heter jag. Ha en bra kväll. Hej då.